bla bla bla. Och så börjar vi prata om på väg. Och då ser man igen. Nej. Precis. Och så under tiden jag står där så säger hon också, försöker flera olika språk. Och jag låtsas som jag det var både tyska och franska och inget engelskt ord kom inte. För det vill hon liksom inte kännas vid att hon kunde. Och så var det ju andra utländska språk som jag inte ens vet vad det var. Och när våra kollegor kommer som ska hämta, för det var ju flera personer där som var tvungna så frågar Mia, kommer vi direkt då? Ja, vad heter du? Och då låtsas hon igen som hon fattar ord. Ja, och då så frågar hon då på både engelska och tyska. Och sen var det bara in för oss och så skriver vi PM om hela situationen. Från det att vi stoppar bilen, vad som sägs där och då, vad som händer under hela den här tiden. Och att hon har faktiskt pratat tyska till min kollega. Och det gör ju bara att åklagaren är mer som ljuger. Så vi måste ju få fram, vi måste mer det är fördelar många gånger. Att inte ha för bråttom att förstå varandra. Jag måste inte förstå dem. Nej, det har inte jag något måste.